Pandemin har verkligen accelererat vissa teknittrender i samhället. Vi brukar säga att eh, trender på kort sikt brukar vi överskatta hur vi anammar trender i samhället. Medan på lång sikt så underskattar vi effekten av trenderna. Men jag tror ingen kunde överskatta det sättet som vi fick ställa om vår verksamhet och vårt samhälle när pandemin slog till i början på förra året. Men är det tillfälligt eller är det bestående trender vi ser just nu? Och hur ska vi tänka nu med tänder? Vid min sida har jag Daniel Akinin, som är nationell teknikchef på Microsoft. Daniel är en internationell auktoritet inom såväl IT-säkerhet som molnteknik och eh, systemteknik. Och Daniel har funderat mycket på det här. Han sitter även i regeringens digitaliseringsråd. Så Daniel... Hur ser du på de här sakerna och hur ska vi tänka framåt nu med tekniken? Ja, tack så mycket. Jag tänkte att jag skulle ta och prata lite grann kring ett par olika tekniktrender som vi då ser hända runt omkring oss i samhället. Då. och försöka förstå hur kan de påverka oss människor? För det är en kombination egentligen av tekniktrender som driver sociala megatrender och sociala megatrender blir drivna av stora teknikrevolutioner. Så Jag tänkte att vi skulle titta på ett par av de tekniktrender vi skulle kunna se hända under kanske 5, 6, 7, 8 år framöver när de når en tipping point. Men jag tänkte att innan vi går in och fördjupar oss i de här tekniktrenderna så tänkte jag att vi skulle titta lite grann kring frågan vad är egentligen en, en trend? Och man kan tycka att det är liksom helt uppenbart, men det finns faktiskt ganska mycket saker runt omkring oss i samhället som vi upplever som trender, men som man skulle kunna kalla dem för falska trender. Det vill säga saker och ting som påverkar dig väldigt mycket under en period. Det kan vara en superkall vinter till exempel, eller en stor storm som fäller stora delar av svenska skogar etc. och Sen så lägger man in väldigt mycket värderingar kopplat till det och ser en trend i det. Men ska man verkligen förstå vad som är en trend till skillnad från stora händelser i samhället så måste den vara långsiktig. Så jag tror att det är en otroligt viktig sak att försöka tolka sin omvärld och förstå vad är det som är långsiktigt över tid. Och vad kan du använda det för att skapa någon slags prognos över hur framtiden skulle kunna se ut baserat på den trenden. Så Det tror jag är en viktig sak om man då vill jobba med att försöka analysera trender. En liten annan parentes kopplat till det tror jag är också att Teknik, alltså trender kan göra ganska stora språng. Så att om trender under en lång period kanske har ökat lite långsamt, man ser att det är en trend och sen förändras omgivningen och då kan du göra ett jättestort språng. Det kan vara allt ifrån att tekniken har blivit mycket bättre, priset har sjunkit på den här tekniken väldigt mycket etc. Eller omgivningen förändras. Pandemin är ett lysande exempel på det som det har faktiskt drivit och accelererat trenden kring hur man jobbar hemma och möten, digitalisering något enormt, vilket är ett superbra exempel. En annan liten parentes det är att fundera lite grann kring trender som faktiskt också går ner. Det är ju klart att man gärna vill fånga trender som går upp därför att det öppnar nya affärsmöjligheter etc. Men trender som går ner kan också påverka det. Ofta kompletterar de varandra och påverkar varandra. Så det handlar inte bara om att förstå saker och ting som, som går upp. Så vad är det för trender som skulle kunna vara nära en slags tipping point de närmsta låt oss säga, fem åren, som vi skulle kunna se en förändring av eh, liksom det sättet som vi jobbar och som accelererar eh, någon slags eh, liksom möjlighet? Och det finns ett par olika. Konversationsgränssnitt tycker jag är ett sådant exempel som vi har runt omkring och som man kanske inte har pratat så otroligt mycket om. Vi ser de här puckarna till exempel i USA. Etc. Men konversationsgränssnitt är någonting som har kommit dels beroende på att du har kunnat lägga över ganska specialiserade chip på hårdvara som är billiga och som kan göra AI-lösningar som att lyssna, som att se, etc. Och Då har du öppnat upp möjligheter att kommunicera med teknik på ett sätt som du hade fått göra genom knappar eller en skärm på annat sätt. Så när teknik finns runt omkring oss så blir just de här konversationsgränssnitten en möjliggörare som kan bli en slags tipping point. Kvantdatorer är en annan sån här eh, intressant trend. Du hade jag stått här för tio år sen, kanske för fem år sedan, så hade man sett det som en slags vision eller en målbild som ändå låg ganska långt fram. Eh, men det vi har sett hända bara under de närmsta ett till två åren det är att man har börjat närma sig det man skulle kunna kalla för Quantum supremacy, det vill säga när du faktiskt kan göra saker och ting med kvantdatorer som du inte kan göra med normala, vanliga datorer. Och när vi uppnår det och kan accelerera upp antalet så här kallade qubits i de här kvantdatorerna, då kommer det öppna upp för ganska dramatiska förändringar kring hur man bedriver till exempel forskning inom medicin eller materialvetenskap, där man har väldigt stor nytt utav den typen av simuleringar som kvantdatorer kan, kan göra. Så Det kommer att bli ett, ett jättestort tekniksprång faktiskt. Vi har förstärkt virtuell, man kan kalla det alla möjliga saker, mixad verklighet etc. Och Det här är också en teknik som det finns ett stort behov av. Till exempel kring HoloLens, eller den typen av teknik som kan överföra kunskap när du behöver det och förstärka din verklighet på ett sätt som gör att du kan utföra saker och ting som du kanske inte hade kompetens för bara en minut tidigare. Och Kanske vi har en del kvar kring hur den tekniken faktiskt ska utvecklas för att bli mindre, bättre, räcka längre, etc. Men det är en tydlig liksom, trend där tekniken någon gång kommer att gå över och eh, göra det här liksom, mycket mer vanligt för oss alla. Eh, en annan sån här trend är det man kallar digitala tvillingar. Det vill säga när du tar en slags verklighet och skapar en digitaliserad bild av det som du då kan simulera saker och ting i, som du kan experimentera som du kan innovera i etc. Och Den typen av kombination ser vi idag mycket inom industrin redan men som också blivit en accelererande bild. för att Om du vill öva saker och ting, till exempel maskininlärning i världen så är det enklare att göra det virtuellt än att göra det faktiskt i den fysiska världen. Så det finns ett jättestort behov av olika typer av virtuella, digitala tvillingar och liknande. Självkörning, det har vi har talas om ganska länge nu, Och Självkörning är en enormt viktig teknik om man kan få det att fungera på ett bra sätt. Och det är inte bara den heliga graalen, det vill säga att kunna ha självkörande bilar ute på vanliga gator. utan Vi har ganska många olika sammanhang där självkörning också är viktigt. Det kan vara allt ifrån självkörande båtar, självkörande eh, flygplan. alltså Miljöer som är enklare att faktiskt applicera självkörning på än vad det kanske är ute i trafiken. Men fortfarande har en väldigt stor liksom, eh, potential. Så det här är någonting som oundvikligen kommer att hända eh, till slut. Då. Och Kanske den, den sista trenden som vi har pratat om ganska många År nu då, två, tre år har det varit en väldigt intensiv diskussion kopplat just till AI och faktiskt vad man kan använda AI kring. Och vi börjar nu kanske nosa på nästa stora tipping point där man skulle kunna tänka sig att du har en mer generell, inte bara de här specifika AI-lösningarna, utan kanske mer lösningar som kan utföra mer generella uppgifter. Vilket ju skulle vara en dramatisk förändring egentligen av det sättet som vi kan göra arbete idag. Så det här är ett par olika av de trenderna som jag tror man ska verkligen hålla, hålla ett öga på de närmsta åren. Daniel, generell artificiell intelligens, har inte AI-entusiaster sagt att det är sju, åtta år bort i där 70, 80 år nu? Jo, det har man ju förvisso gjort. Och det, men vi ska jag lita på dig nu? Ja, nej, men det är otroligt svårt att veta när saker och ting ska hända. Men man kan väl säga med generell artificiell intelligens så kan man också fråga sig kan det hända? Kan vi skapa någon slags generell artificiell intelligens som faktiskt är lite lik den intelligensen som vi som människor har? Och svaret på den frågan är rimligen ja. Så länge det inte finns en naturlag som säger nej, det kan du inte göra, så borde vi kunna bevisligen för den typen av intelligens som finns i biologi, även i kisel? Jag tycker det är intressant att du lägger den där, för jag tycker snarare när jag ser de senaste årens framsteg i AI, är att vi upptäcker hur svårt det är. Och, och framförallt hur lite vi vet om vad generell intelligens är. Sen så, å andra sidan, så tycker jag att vi underskattar den specifika artificiella intelligensen. Alltså hur expertsystem mm. nu redan idag får en, en impact och kommer få. Och Det tror jag beror lite på att vi som människor överskattar hur mycket av vår egna generella mm. intelligens vi använder. Mm. Jag menar Många av oss går till jobbet och beter oss lite som en maskin. Då är det ju inte svårt att ersätta oss. Mm. Even, och jag, jag håller fullständigt med. De här specifika delarna, alltså, den, alltså de kognitiva förmågorna som vi har sett faktiskt maskininlärning till exempel att kunna åstadkomma de sista tre, fyra åren. Det är de som öppnar upp för en ny typ av digitalisering just nu. Att se, att lukta, att lyssna, att tolka text. Där har vi bara kunnat ha människor tidigare och nu kan vi faktiskt digitalisera de områdena. För att ta en social trend, om vi lyfter in detta på på arbetsplatsen. För jag, det som jag ser händer nu, börjar hända i mindre företag, börjar hända i innovativa företag, men som verkligen kommer få fäste i de stora företagen. Det är vad man skulle kunna kalla det- internkommunikation 2.0. Alltså när alla de här verktygen som varenda eh, 16-åring använder till, till vardags för att, för att bygga sina sociala sfärer, när de kommer in i företagen. Och, och tekniken tågar in och förändrar hur kommunikation sker, vilket gör att det förändras hur beslut fattas, vilket gör att maktfördelning förändras. Så plötsligt kommer en IT-policy som någon drog igenom på IT, förändrar helt hur makt och beslutsfattande sker i en annan del av organisationen. Det här är en social trend. Jag håller med dig där, visst ser vi den sociala trenden, men om vi ska säga. Ännu längre fram så tror jag den stora överlagande och faktiskt superintressanta trenden det är den här att du kommer att växa samman i mycket större utsträckning med teknik. Så att det är inte bara en mobiltelefon som man nästan har växt samman med idag. Men jag tror att du kommer att köpa två eller tre nya mobiltelefoner i ditt liv. Och sen kommer du nog köpa en annan typ av teknik. Det kan vara glasögon, det kan vara någonting annat som kopplar upp sig. Och... Så, så Det är lite som det här att, att på 90-talet när vi skulle ha ett nytt affärssystem, då var man tvungen att gå en hel liksom, civilingenjörsutbildning för att kunna hantera det. Eller liksom. Alla behövde kompetensutvecklas för nu ska vi ha ett nytt system. Och sen så numera så kommer inte ens vår teknik med manualer längre för vi har börjat förvänta oss att tekniken ska vara designad för att förstå oss. Så, så de nya systemen vi tar in på våra företag, de är lite mer som praktikanter. De lyssnar och tittar på vad vi gör och sen så när de har lärt oss vårt jobb så kan de ersätta alla anställda på en gång. Ja. Man kan förstå. är det här en bra eller en dålig utveckling? Och Det beror lite grann på olika typer av perspektiv man kan ha. Men jag tror att teknik som hjälper oss, som hjälper oss att göra våra arbeten bättre, som hjälper oss att uppleva världen bättre, det är ju mänskliga egenskaper, så jag tror att teknik som vi använder på det sättet kommer bara förstärka oss egentligen som människor. Så gör vi det här rätt, då tror jag vi kommer att se en ganska positiv utveckling. ja Tekniska förmågor kommer ju påverka oss framöver väldigt mycket, men tekniken är ju bara en sida av ekvationen. utan handlar just om samspelet mellan tekniken och vår förmåga att förändra oss och nyttja tekniken på rätt sätt.